Hej allesammans och välkomna till det här reklamsamarbetet tillsammans med Lyko. Idag ska vi prata vardagsfrisyrer och jag ska visa er de enklaste vardagsfrisyrerna som jag har använt på senaste. Vi kommer prata väldigt mycket om den här. Det här är min nya vardagshjälte liksom. Det här är Daphne Muse som är en borste med ceramic bristles. Alltså det är en värmeborste helt enkelt och jag har älskat den här, speciellt till min nyligen klippta gardinlook. Och utöver det så kommer jag prata om allting från vad jag tvättar mitt hår med just nu, hela stylingen, och jag kommer ge er flera tips på flera stycken vardagsfrisyrer. Okej, låt oss då börja. Det första jag har gjort är att tvätta håret och jag har börjat använda de här, jag kan ju hålla dem åt rätt håll också. Jag har börjat tvätta håret med de här. Det här är Davines Heart of Glass Silkening Shampoo, Rich Conditioner och Intense Treatment. Och som ni kanske vet om ni har hängt här tidigare så är Davines ett av mina absoluta favoritmärken. Deras Oi-serie är mina ultimata shampoo och balsam favoriter och har varit, alltså jag har gått igenom så många förpackningar av dem. Och nu då när jag har blivit blondin, typ i alla fall, så har jag börjat använda de här. Det här är alltså ett shampoo, balsam och inpackning typ för att bibehålla den blonda färgen så att den inte blir alldeles för varm eller... Ja, men det är så. Samtidigt som det mjukar och så. Luktar skitgott. Och jag börjar såklart alltid med att tvätta håret när jag ska styla det ordentligt. Och en bra rengjort hår tillsammans med att styla håret kommer göra såklart att det liksom håller längre om man stylar det direkt efter rengöring. Så jag har tvättat håret för ett tag sedan. Det är ganska torrt här under för jag har haft det här på mig medan jag sminkar och varit ute med hunden och så. Sen... så kommer jag prata lite om det här idag. Jag har verkligen gillat det. För det här värmeverktyget då som har ändrat mitt vardagsstylande är ju det här. Det här är från märket Daphne och det här är en Daphne Muse. Finns på Lyko, min kod funkar på den. Och det här har verkligen ändrat hur jag stylar mitt hår för det går så himla fort och är perfekt för alla typer av vardagsfrisyrer när man vill att det ska gå undan och snabbt och så. Man kan givetvis göra jättefina partyfrisyrer också med den här, men det är extra härligt tycker jag att den funkar så otroligt bra. Det går så himla fort med den här, men den kommer vi prata mer om en liten sekund bara. Jag har då också den här, och grejerna ligger inte här i för jag har använt dem här ett tag. Och jag tycker riktigt bra om dem. Det här är alltså ett hårkit, styling kit från Daphne då, som har värmeverktyget. Och det är en mousse, en heat protector, alltså ett värmeskydd, och ett serum slash olja som ska ge shine. Och jag kommer använda alla idag. Och det jag brukar göra först då när jag har tvättat håret, jag brukar inte tvätta håret jätteofta. Det beror lite på vad jag ska göra, hur mycket jag filmar, hur mycket jag är iväg. Men jag gillar att tvätta håret de dagarna där jag ska styla det ordentligt, för att då kommer mitt hår hålla sig fräscht längre och stylat längre liksom, så att jag inte behöver tvätta det lika ofta. Så jag har då tvättat håret och det har som sagt torkat en hel del, inte tvär mycket. Och jag kommer börja med alltid när jag har, vad ska man säga, alltså nu har jag ganska kort hår och jag har också en lugg. Och den tycker jag ju är svårast att styla snyggt och snabbt. Och jag vet att det är många av er också som tycker att det är väldigt svårt. Så jag ska ge så mycket goda tips jag kan, både att få den ur vägen och styla den enkelt och snyggt. Men jag börjar nästan alltid varje dusch med att styla håret i hårbotten först. Och det kommer jag göra under tiden som jag fönade. Och det här är då Fortifying Night Hair Strengthening Mousse. Så den är både bra för håret och... Nej! Jag har brutit av den här. Det här måste jag ha gjort, för så har den inte varit. Hehehe. Tillåt mig att se, vi ska se. Men gud, vad har jag gjort? Det här är jag har använt den här... Okej, den funkar fortfarande. Jag har använt den här väldigt mycket, så... Jag förstår det. Och då lägger jag alltid hårmousse längst ner i hårbotten mest. Jag fokuserar inte jättemycket på längderna för där vill jag inte ha så mycket textur eller volym. Eller ja, volym kanske, men jag vill liksom ha mycket som händer. Och framförallt så kommer det hjälpa en att styla håret om man har någon liten stadga i botten. En del föredrar att använda typ torrschampo direkt ur duschen och så, det gör jag också. Men jag gillar verkligen i alla fall när jag ska styla håret från blött till stylat att använda ett mousse. Och den här har jag verkligen älskat, speciellt eftersom jag har testat den väldigt mycket nu. Och det här mousset är superhärligt. Doftar ganska
ganska milt, lite örtigt, lite blommigt, men inget starkt. Väldigt könsneutralt, om det är en big deal. Så jag är övertygad om att alla könstillhörigheter skulle gilla doften på de här. Så där kör jag då i hårbotten för att få lite stadga. Sen så kommer jag köra värmeskydd. Det här är Number 2 Guardian Angel Hair Heat Protecting Spray. Och den här är också jättebra. Jag har gillat den här mycket. Och den här typen av värmeskydd, det har vi pratat om förut, använder ju jag när jag har blött hår. När jag har torrt hår så använder jag ett torrt, ett torrt värmeskydd. Som det här från Indie Beauty. För att man ska återstyla det liksom. Men nu ser jag till att det är hela håret. Borsta sedan ut håret. Jag gillar den här från Tangle Teaser. Det här är en borste från Tangle Teaser som har... Alltså den är gjord från början för att, kunna styla med värme. Vad ska man säga, värme igenom här. Så man liksom blåser ut håret. Men jag gillar den här för den går ner hela vägen i roten. Av mitt hår direkt. Så jag borstar igenom mitt lilla hår. Och sen har ju jag en mittbena nu då. Eftersom jag har... gardinlugg igen. Så jag delar på den här. Alla frisyrerna som vi ska göra idag för övrigt funkar även om du har gardinlugg eller inte. Du bara behöver styla luggen som du tycker liksom. Kom ihåg att alltid använda värmeskydd och var jättenoga med det när du använder värmeverktyg. Och det är verkligen ingen skröna, utan det gör all skillnad på hur slitet ditt hår kommer vara. Och jag kommer att använda min hårfön ifrån Remington. Finns ju också på Lyko. Och ni vet att jag älskar Remingtons värmeverktyg. Alltså så himla mycket. Och de släppte någon gång förra året tror jag. Den här serien som heter Prolax kanske. Och de är supertrevliga. Jag har flera värmeverktyg här. Men hårfönen är nog en av mina absoluta favoriter. Den har olika värme, olika blås etc. Och den är väldigt bra. Den kommer med utbytbara sådana här så man kan diffusa håret och så också. Om man vill. Nu ska vi se om jag kan klicka på den här. Oj, jag var åt fel håll. Så ska jag föna hela mitt hår. Som sagt, värmeskydd nu och lite värmeskydd sen. Innan vi börjar styla. Jag älskar i alla fall Remington hårfön för att det går så himla fort att torka håret med den och det är nice. När man har haft mousse i håret så får man lite textur. Det är därför jag inte tycker om att ha det i längderna så himla mycket. Utan jag gillar att ha det längst upp i, där jag liksom vill ha lite extra volym. Men framförallt så hjälper det för att mitt hår inte ska lägga sig ner under dagen. Men jag borstar igenom hela för att den här plattången tänkte jag säga. Den här värmeborsten då som vi ska fokusera på idag, Daphne Muse. Den är, det här är keramik, det här turkosa är alltså keramikplattor, de blir varma. Allt annat det svarta kan man alltid hålla på, alltså den blir ju lite varm så här. Men det är ingen risk att bränna sig någonstans på det svarta, utan det är på de turkosa grejerna. Jag vet inte om ni ser, jag hoppas att ni ser, men i här så finns det, de här är anpassningsbara, de svarta plupparna på, som flyttar sig med håret. Och det är för att håret verkligen ska komma i. Jag har inte startat den här än, utan jag ska bara visa att... Om man tittar här så kommer håret liksom att gå ner emellan den här och göra vad det nu ska. Till skillnad från en plattång eller en locktång eller så, en traditionell liksom. Så behöver håret gå ner här och man behöver jobba lite saktare. Det är för att det är en mer hälsosam typ av värme, där värmen bara är precis där du är. Och man behöver inte gå över det flera gånger, utan man tar till exempel one piece of hair och sen... drar man igenom det. Jag gillar att komma den här vägen, ser ni? Så att håret är nere så här. Och platta ut det. Och det går så mycket fortare än en traditionell plattång eller locktång. Och jag har älskat det för att få de här typ lite mer effortless 5-minuters frisyrerna. Som jag tror att de flesta av oss, det är det vi orkar. Om ens det liksom. Så jag ska visa er några sätt då. Så här ser mitt hår ut när jag inte har gjort någonting mer än att bara... lagt i lite mousse och fönat upp och ner. Jag fönade ganska rakt så att mitt hår är, skulle jag låta det själv torka så är det lite mer lockigt. Men jag har en väldigt rak hårtyp, men jag gillar ändå att platta det. Så det är precis vad vi ska börja med. Så nu börjar jag med att sätta på den här. Den tar lite tid att starta eller bli varm, men inte speciellt lång tid. Under tiden som den gör klart då, först så tänker jag att vi kommer platta håret. Och som sagt, den största fördelen, jag har testat den här på flera av mina vänner som har betydligt mer textur i håret än vad jag har, så går det väldigt mycket snabbare. Jag har gjort 2 halvår liksom av, och det går så himla mycket snabbare. Så fort den här är varm så ska jag börja platta. Men jag gillar alltid att sektionera oavsett vad du har för hår.
så gillar jag alltid att sektionera av. Jag brukar bara dra av ungefär hälften. Det är inte så noga. Och det sätter jag fast, alltså alla såna här, vill jag verkligen tipsa om de här krokodilklämmorna som jag nu använder. De ser alltså ut så här och de har liksom en textur i sig. Den här finns ju såklart också på Lyko. Och jag har massa såna här hemma, jag använder dem alltid. De är så bra för att hålla upp håret. För att de har den här, du vet, krokodilarmen som jag pratade om, så sitter det uppe även om man har väldigt, nu är den varm, även om man har otroligt mycket hår, alltså tjockt hår, så sitter det ändå uppe. Så det tycker jag är nice. Hur använder jag då plattången? För det första så tar jag lite mer värmeskydd. Kom ihåg att ditt hår ska vara torrt innan du går in med värmeverktyg helt, inklusive värmeskyddet. Så jag brukar borsta igenom det, låta det sjunka in lite grann. Det är väldigt, väldigt svårt att göra fel med den här typen av produkt. Det är väldigt, väldigt enkelt och det är därför jag tycker att det är ett otroligt bra komplement till sina vanliga värmeverktyg. Just för att det är så himla enkelt. Alltså, till och med min mamma, och jag älskar min mamma, don't get me wrong, men till och med min mamma som inte kan någonting tyckte att det här var enkelt. Och det säger lite. Viktigaste grejen är att kamma igenom det först. Alltså att man ser till att det inte är några knutor i håret. Och det kan ju vara svårare om man har ett texturerat hår, men absolut inte omöjligt, man får bara vara försiktigare. Sen brukar jag göra underifrån, ett för att få volymen, och två för att nu ser jag att allt hår är täckt av de här turkosa. Och sen brukar jag dra rakt ut, man får göra det långsamt, och sen brukar jag längst ner dra lite inåt. Förstår ni? Så att den inte är helt rakt platt, för att min som ligger precis vid axlarna kommer annars att böja sig åt fel håll. Så jag brukar gilla att böja in det lite grann, det gör man precis som man vill. Tvärplatt på en sekund. Och det viktigaste tycker jag är, man kan använda ganska stor sektion hår. Det viktigaste är bara att man ser till att det inte är någonting ovanför de här turkosa, för då kommer inte allt hår nå keramikplattorna, förstår ni? Ser ni vad platt? Ni ska se vilken skillnad det är på båda sidorna, trots att jag har platt hår. Nu ska vi se, jag bara drog igenom en gång. Trots att jag har platt hår, så var det, är det så jävla skillnad på sidorna. Du ser, jag har massa sådana här naturliga, du vet, bara små vågor i mitt hår. Och det är det här jag vill ha. Plus att, om man vill så kan man göra ännu mer givetvis. Men jag ska styla så många steg idag och visa så mycket olika, så jag känner att jag inte vill slita på det onödigt mycket. Men det blir så himla rakt, glansigt, superenkelt. Så tillåt mig att platta igenom hela först, för det är faktiskt frisyr nummer ett. Okej, så när jag har plattat igenom, oj, när jag har plattat igenom hela håret då, så är det ju luggen kvar. Och beroende på vad du har för lugg givetvis, så kan du ju göra olika saker. Men min absoluta favoritgrej med hela den här, och då menar jag det absolut, alltså det har ändrat, jag har haft gardinlugg från och till i många, många år. Och det finns någonting som jag verkligen tycker om med den här, och det är just gardinluggen. Så först så tar jag den här, och sen så först kör jag bara en snabb genomgång. Jag vet att man inte ska överköra, ni ser ju hur fort det gick, att man inte ska övervärma, men jag tycker ändå om att ha den rak. Sen tar jag den slingan, kommer åt det hållet, och sen inte för mycket böj, och så neråt istället. Och där har jag fått bort min lugg, och den är perfekt varje gång, och det gör mig så jävla glad. Alltså, ni förstår inte vad jag har hållit på att försöka lära mig att locka, lalala. I flera veckor när jag har lockat håret etc, så har jag alltid dragit fram den här för att göra min lugg. Alltså det blir så löjligt fint att jag kan inte, alltså jag kan inte använda någonting annat nu. Så har ni en lugg, även en rak lugg eller så, ni kommer älska den här. Och det här gillar jag också för övrigt, även om jag gör så här nu, förstår du, någonstans har man en liten kink så, då är de här som går inåt här är ju lite varma, så du kommer åt ändå om du bara vill rätta till någonting. Och den här är bara, den är perfekt till vardags. Det viktigaste med hela lugg-situationen, alltså det är så fint, hela lugg-situationen, det är att man drar neråt så att det inte blir en hel lock, utan att man verkligen gör så och så neråt. Och det är samma sak om ni har såna här face-framing-bitar, förstår du? Alltså inklippta sektioner, lager, i fan vet jag vad det heter. Då är det då blir det superfint att fixa till dem. Och det här är min look nummer ett. En klassisk platt look med en swoopad
en swoopad lugg. Och det passar också jättebra om du har en mittbena, kan jag säga att ni kan swoopa på även då. Frisyr nummer 2 är en fortsättning på det här, och det är någonting som jag alltid har älskat, som har hatat hela mitt liv, att jobba med nedsläppt lugg, att du vet bli lite varm etc. Jag älskar att sätta bak min lugg, så jag ska visa något jätteenkelt. Oavsett om du har den lockiga varianten, den platta varianten bara i ditt hår, så är det jättesnyggt att sätta bak din lugg bara lite grann. Så det jag brukar göra då, oavsett om jag har snedbena eller om jag har rakt, först tar jag närmast benen i alla fall, en väldigt väldigt liten del. Sen tar jag väldigt lite till. Och här ska inget flätas och sånt. Jag har inte tid, jag har inte ork, jag har inte någonting. Utan jag tar små små bitar, snurrar och snurrar, det är liksom inget svårare än så. Du bara tar och snurrar. Och sen så tar du så mycket lugg som du vill ha, tills du känner dig nöjd. Sen brukar jag ta en, alltså här är min lugg då, jag har ett ganska högt hårfäste här. Så brukar jag ta en här nere liksom, alltså längre ner, så att det ser ut som att jag har luggen, alltså att jag inte har den här höga här. Det är bara personlig preferens, ska jag säga. Sen ser jag till att den här är ganska hårt tvinnad, för att jag vill kunna dra i den lite sen. Hårt tvinnad. Jag lyfter sedan lite längre bort, här kanske, på håret. Och sen kommer jag fästa den under håret. Ser ni? Så att inte, alltså inte häftet på den här syns liksom. Ta en liten bobbypin. Och det här är också jättebra när man har haft mosset i från start. Då har man lite textur i sin hårbotten. Sen drar jag bara över den där. Och sen brukar jag dra lite grann den här. Och om, nu ska jag ju fortsätta styla mitt hår. Men om jag var färdig med det här, då skulle jag också ha kört lite hårspray på det. Låt mig göra båda. Och där har ni då frisyr nummer 2. Och vill ni på något sätt ändra något här, köra det utåt helt plötsligt eller så, så gör ni ju det. Ibland sätter jag upp de här och sen plattar jag bara till lite grann här, men jag behöver göra någonting jättefort. Men det där blir också en jättefin frisyr med väldigt, väldigt, väldigt lite effort. Så den här gillar jag faktiskt otroligt mycket. Ytterligare en jättefavorit när det kommer till hår är ju halvuppsättningen. Och det kan vara lite svårt och det kan också vara lite lätt beroende på vad du har. Antingen så har du lugg som jag har och då kan du låta den ligga nere, eller så har du inte lugg, eller alltså en längre lugg eller så, som du kan ta med dig. Men det jag brukar göra är att jag tittar framifrån, sen tar jag ungefär mitten av pannan, det beror väl lite på. Sen kör jag där och sen tar jag bara nagel eller verktyg eller vad jag nu vill. Går igenom hela vägen bak, luggen kommer att falla ner tillbaka sen. Och jag la till en ganska hård lock på den här. När jag då har den här. Nu vet inte jag riktigt vad ni ser och hur skärpan är, men ni ser ungefär att jag har en liten tofs här. Då brukar jag gilla att snurra den ett varv, jag hoppas att ni ser någonting. Så att jag har en liten bula med en liten svans. Och sen tar jag en fin klämma som gärna får vara lite utsmyckad. Som jag då sen sätter där och fixar till underhåret. Och jag kan ju se om det ser bra ut då. Och så här ser det då ut framifrån. Och här kan man också välja då att till exempel locka till de här delarna. Kan jag ju säga är superfint att ha allt det här. Jag ska visa er. Allt det här swoopat. Och du ser hur lätt det här är. Den ändrar bara riktning på håret. Och du behöver inte mycket värme eller tid för att sådana här små lockar. Men ni ser här, då har jag jättemycket svepande här och här. Men jag har ändå en jättefin frisyr bak. Och då kan man ju välja att ha den här lilla tofsen neråt eller uppåt liksom. Alltså jag kan inte säga nog hur mycket jag gillar den här frisyren. Och när jag har den här frisyren på min Instagram, då dör ni. Och det går så fort. Om ni struntar i hela platta håret grejen, bara värme på din fantastiska värmeborste och fixa till luggen här, du vet. Alltså wow. Och det här går att göra även om du har bara, alltså luggen är lika lång som ditt hår. Men jag älskar den här frisyren. Låt oss nu hoppa över till lockar. Då börjar jag först med att borsta ut allting. Och de här lockarna fram till kan jag ju göra om sen. Nu har jag inte låtit dem kylas ner ordentligt, så de kommer liksom lägga sig lite grann. Oroa er inte över det. Om ni bara låter dem helt kallna innan ni borstar i dem, så sitter de kvar. Den här var ju ganska kall. Och det ger en väldigt, väldigt fin swoopande känsla. Gud, den här frisyren, jag älskar det. De här, bara att de här lever sitt liv, är fantastiskt tycker jag. När vi är tillbaka på att locka, så sätter vi också upp halv. Jag hade kunnat låta klämman sitta i och för sig, men nu tar jag mina krokodilklämmor. Se till att allt hår sitter uppe. Det är ju 4 stycken i ett sånt här paket.
Så man kan lätt sätta upp det i flera sektioner. Jag brukar oftast, den här var fin. Jag brukar oftast använda 2 stycken. Men det är 4 i det paketet och de är väldigt, väldigt billiga. Alla produkter som jag använder är givetvis länkade ner i beskrivningen. Men jag tänkte också, jag älskar att ha bara lite liv och form i mitt hår. Det behöver inte vara locklockigt, men jag känner mig väldigt fin när det är lite liv i det. Så jag tänkte att jag skulle visa hur man lockar håret. Kom ihåg att ni ska ha värmeskydd. I mitt hår är det tillräckligt med värmeskydd nu, eftersom jag har kört så många lager nu i frisyrerna. Ta en slinga eller en sektion så här. Se till att det inte är några knoppar i den. Se till att den är tillräckligt varm. De flesta människorna, oavsett längd, det här går jättebra även på långt hår eller längre hår än vad jag har. Alltså, en av mina kompisar har hår långt nedanför brösten och hon fick superfina resultat när hon var här och testade den här innan jag tackade ja till den här samarbetet då. Så jag trycker neråt den. Man behöver inte oroa sig att det inte kommer gå bra, utan man lägger den över och sen lite neråt och bakåt samtidigt som jag snurrar runt. Och jag kan också använda själva, ser ni, själva handtaget för att kyla av locken. Men kolla. Hade du haft långt hår så hade du kunnat göra jätte Hollywood-svall. Och du kan antingen rotera åt 2 olika håll för att få det väldigt, väldigt busigt och väldigt stort. Om jag vill locka det till vardags, som vi pratade i den här videon, då brukar jag snabbt. Då kan man också skippa några sektioner om man har jämlångt hår, så att det liksom går lite fortare. Då tar jag liksom samma håll på hela den här sidan. Inte för snabbt, var inte lika snabba som ni är på locktången. Och fortsätt att snurra den så får ni med alla. Och sen hinner den kylas av lite grann på själva den här handtaget när ni lockar. Så lockar ni igenom hela håret. Och det är, jag vet att det ser svårt ut och jättemånga av er kommer vara, det här är inte enkelt, men det här är jätteenkelt. Jag har jättesvårt att locka mitt hår och har haft jättesvårt superlänge. Men alltså det här är verkligen så himla enkelt och vem som helst skulle klara av det här om man bara ger det en chans. Det är det jag gillar med de här värmeborstarna, att de är så himla simpla. Låt mig locka igenom allting. Nej men alltså man får det finaste Hollywood-svallet av det här. Och när jag säger att hela mitt hår tog 7 minuter, så tog hela mitt hår 7 minuter. Och jag har ganska mycket hår, det kanske inte är tvär tjocka hårstrån, men jag har mycket hår alltså. Borstar ur den här stackars luggen igen som har blivit bra lockad idag. Och nu vill jag ju då göra lite mer, ja, locklockar i luggen. Och då behöver man ju inte bara gå neråt lika mycket, förstår ni vad jag menar? Först så borstar jag igenom den så att den inte har några knutor. Och innan då så gjorde jag ju så här. Så, och så gick jag väldigt mycket neråt, har ni med? Det var så jag gjorde precis innan. Nu istället då så tar jag samma hår, går ner ordentligt, ser till att det finns, snurrar ordentligt runt. Och istället för att gå neråt, alltså jag går lite neråt såklart, men så går jag liksom mer runt så att det blir en locklock även här framme, förstår du? Så att den går ihop med Hollywood-svallet. Det gör man givetvis precis som man vill. Största fördelen med tången, förutom att den är så enkel att jobba med, det är att man typ inte kan bränna sig. Om jag drar emot de här keramikplattorna nu, absolut, men jag kan lägga den mot min hand på de här svarta utan att jag gör det. Jag kan hålla här, jag kan hålla emot när jag lockar saker. Jag kan göra allting med den här utan att göra illa mig. För det här är 4 stycken tror jag vi är på, otroligt enkla vardags liksom fix. Då kör jag Shine Hero. För mig är det här som en hybrid mellan serum, det heter serum och olja. Och jag vill bara ha ett litet pump, för jag har inte så jätte långt hår. Jag har ju ganska kort då som sagt. Och sen kör jag det i ändarna för att få den här ultimata shinen. Gör det här när håret har helt kallnat. Och ni ser ju att ju mer jag rör håret desto mer volym får jag. Sen brukar jag också köra lite i luggen för att den ska få lite extra, de här liksom, för att de ska få lite extra glans. Och med det får du det mest snygga, sexiga självfallet som du typ aldrig kan få annars, eller tar otroligt lång tid. Och det gör det verkligen inte med Daphne Muse. Så om ni har några av de här grejerna, lugg, vill att det ska gå enkelt etc, så är det här ett jättebra alternativ. Oh, jag ska passa på att säga det också, jag brukar också spraya mitt hår lite. Det här är mitt absoluta favorit hårspray ifrån
Lyko tänkte jag säga, det är det också, men någonsin. Och när jag har en sån här swoopande så brukar jag alltid se till att hårspraya lite. Det känns som att det sprayar ganska mycket nu, men den här är strax slut. Bara för att få lite extra stadga i de här. Vill jag inte ha fler stycken vardagsfrisyrer så har jag en helt, alltså ett helt gäng till. Jag gör jättegärna en video till. Jag kan göra en vardagsfrisyr även utan värmeverktyg om ni vill det. Let me know. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att lämna en liten kommentar snälla. Så syns vi igen snart. Hejdå.